Då ska vi ta och skapa det här förbandet här som består av vinkeljärn enbart och skruvar. Vi ska binda ihop den här pelaren och den här balken. Och det första jag gör nu är att jag tar och anpassar balken lite så att den kommer på rätt plats här. Den kommer med ett litet avstånd utanför pelaren. För att göra det enklast så tittar jag var jag har mina riktningar och jag ser y-riktningen här. Det är åt det hållet som jag behöver krympa balken lite grann. Jag kan klicka på balken och då ser jag dess ändpunkt. Dubbelklickar jag på ändpunkten på den här balken så kommer jag automatiskt till den här Move-menyn här. Och i y-led så skulle jag vilja flytta den 150 mm. Ser vi, nu ligger den lite utanför. Kan ta kanske lite till, 5 mm till. Inte så. Så. På det sättet kan jag flytta den fram och tillbaka. Det blir bra. Ja. Så, nu har jag anpassat längderna. Jag skulle vilja lägga till ett vinkeljärn här nu för att binda ihop de här. Och hur ska jag göra det? Den här gången så tänkte jag rita vertikalt. Men jag tänkte ändå använda balkverktyget. Vi går till bin. Och vi väljer att ta rätt profil. Här finns något som heter L-profil. Och vi kan ta en som heter, vi kan prova med en 100 gånger 100. Och då blir det L100 gånger 10. Så. Jag kan använda de här geometrierna i balken för att placera ut det här. Så. Och vi ska se hur det hamnar nu här. Oj då. Det blir fortfarande ett plattjärn. Så. Jag glömde trycka apply. Så att när jag väljer modify så kommer inställningarna in här. L-profilen, den finns under L-profiler och du kan se den i den här lilla menyn här. Så ser den ut. Nej, jag ska ha en vinkel igen här. Så, jag tänkte att vi skulle också ändra lite på positioneringen så att den hamnar på rätt ställe. Vi går till position. Vi väljer här. Så att då fick jag den att hoppa en liten bit där. Jag vill också rotera den 90 grader. Så. Vad blir nästa steg? 180 kanske det ska vara. Så. Nej, inte riktigt. Ska jag behöva ta 270 grader? Så. Nu stämmer det va? Där vill jag ha den. Det var så jag tänkte. Jag roterar den kring den här axeln tills den hamnar rätt. Så. Om vi går rakt ovanifrån så kommer vi se att det finns ett litet glapp här. Jag kommer att behöva flytta in den här profilen lite grann. Jag trycker på Ctrl-P för jag tycker alltid att det är bäst att jobba rakt ovanifrån här. Så. Här i den här menyn så är det här vyn så ser jag den. Och jag väljer Move. Och flyttar in den här. Här kan jag också välja att spegla över den från den ena sidan till den andra. Så jag går tillbaka till den här vyn rakt ovanifrån. Jag väljer den och jag högerklickar. Väljer Copy, Special och Mirror. Jag kan rita en axel här. Jag kan använda balken som referens den här gången. Eller pelaren. Förlåt. Jag går där. Och sen så väljer jag copy. Då kommer den att kopieras från den ena sidan till den andra. Så. Nu kan jag stänga ner. Nu ser vi att jag har ett vinkel igen på vardera sidan. Här. Så. Och jag kommer att behöva anpassa de här lite för att radierna här som sagt kommer ju att bli i konflikt med dem. Jag kan då dubbelklicka på ändpunkterna där. Och så kan vi skriva minus 20 mm eller någonting sånt.
har den här. Där nere. Och den kan vi ta plus 20 mm. Då flyttar vi upp den så. Då vet vi att vi har lite mer plats. Vi gör samma sak på andra sidan. Vi dubbelklickar på den här. Ta tag i. Dubbelklickar på en punkten givetvis. Ta minus 20. Så. Då kan jag flytta ner den. Ta den här. Och så tar vi plus 20 för att den är nere med en punkt. Den kan flyttas upp. Så. Och så där. Nu gjorde jag den mindre, ja. Och det var för att radien här inte ska... Den är ju lite rundad här inne, den här balken. Så den ska inte krocka med rundningen. Så. Vad bra då. Nu har jag faktiskt... Nu har jag gjort de delarna som jag vill ha. Och nu kan jag lägga till bultar. Om vi väljer här, create bolts, så, och jag väljer vad jag vill bulta ihop, den, den, och den, så, och så trycker jag på mittknappen. Nu kan jag rita ut en sträcka här, jag kan använda mig av, jag tror att gå utifrån här är lättare att se, jag använder mig av mittpunkten där på vinkeljärnets geometri. Så går jag upp till nästa. Så. Där. Och nu har jag fått fyra bultar. Fyra bultar i standardinställning. Jag dubbelklickar på den här. Och vi kan skriva bolt distance y. Och vi skriver 0 på den. Så. Försvann då. Skriver jag 6 gånger 75. Det är för mycket. Tänkte jag nästan också. Så, där någonting. Och jag kan flytta upp hela den här. Genom att högerklicka. Välja Move, Special, Linear. Flytta den 50 mm uppåt eller någonting sånt. Så. Vi behöver också bulta ihop de här själva pelaren med de här vinkeljärnen. Och det blir på exakt samma sätt kan man säga. Vi tar igen bultarna. Vi väljer create bolts. Och nu tar jag faktiskt, gör jag två bultgrupper, så jag vill inte binda ihop båda vinkeljärna samtidigt. Jag tar den här och den här, vi gör en sida. Jag väljer mittenknappen för att visa att jag har gjort mina val. Ska vi se om vi hittar en rätt höjd där. Så. Där kom de, inte så himla bra va? Där måste jag klicka tråkigt. Och det är det som är lite svårt när man använder de här referenserna som jag gör nu. Att man använder geometrier och inte stomlinjer och så vidare. Då blir det lite svårare att klicka rätt. Vi gör om här med bulten. Så. Kan vi se. Så. Där ser det bra ut va. Bultarna blev ju tyvärr lite vridna nu. Vi får dubbelklicka på dem, så. Och vi får rotera dem 90 grader. Ska vi se, rotation, 90. Så. Någonting. Vi ska ställa in dem så att de bara är en rad, sådär. Och nu kan vi lägga till att det ska bli flera. Det var 6. Gånger 50. Kanske. Eller 60. Och sen så kan vi flytta upp den lite grann också. Vi kan högerklicka på den här. Välja copy. Eller move special. Ja. Ja,
Alltså, det är inte, de är inte bundna till varandra så att säga, de rotationen och U-strecket där, utan det består så att säga, så det är alltid samma där. U-led blir det i det här fallet i sidled då, eftersom jag har ritat den vertikalt, så det är så jag får tänka. Så, ja, det är lite speciellt. Så, just det, nu kopierade de mig istället bara för att jag pratade samtidigt där, men nu jag kan ta bort kopian där. Så. Det som vi måste göra nu är att vi måste göra samma sak på andra sidan också. Jag tror inte att det går att kopiera över den här. Men vi kan prova, se hur det går ändå. Ctrl-P, så vi står rakt ovanifrån. Jag har markerat min bultgrupp och jag vill högerklicka och välja Copy Special och Mirror. Jag använder min pelare här. Sådär. Tar vi copy. Så. Och vi ser faktiskt på bultarna om de anpassar sig. Ja, de kom in där. Det här är väl inte så jättebra att de korsar varandra. Där. Men då får man sätta den ena bulten åt andra hållet. Vi kan göra det genom att dubbelklicka på den. Och så kan vi göra en rotation, va? 180 grader. Så har de vänt sig. Nu går det att montera det, förhoppningsvis. Och vi har där.